är en del pyssel här. Men, och se hur den här sågdatorn är inkopplad. Vi har ju en sågdator på vår, vårt bandsågverk, ett TrackMet 600 standard. Som hjälper oss att eh, få rätt på när vi ska göra ett utbyte, ett sågutbyte, i en stock. Som håller reda på vilka dimensioner vi vill såga ut eh, reglar. Eh, plank eller bräder eller panel eller vad det nu kan vara. Så kan vi mata in det här, få hjälp med att lägga upp det och ta hänsyn till bland annat bandsågbladets höjd och lite sådana här saker. Och räkna ut snabbt hur, hur många vi får plats på en viss höjd och ja, lite sådär. Men nu är tanken faktiskt att vi ska byta ut den här. När vi köpte vårt bandsågverk så satte en Cellbit ISP-010 på det. Och det är en enhet som har funnits under väldigt lång tid och den finns på flera olika tillverkare av bandsågverk. Vissa tillverkare har skrivit sitt eget namn och hittat på, eh, på något namn på vad den heter. Men i grunden så är det då en Cellbit ISP-010 där också. Nackdelen med den här det är ju att den inte har uppdaterats under de här jättemånga åren. Och därför så har TrackMet bytt ut den här enheten på sina nyare sågverk. Och istället så sitter det en sån här, en Micron Pro, som är mer modern i upplägget och så. Och när vi pratade, vi träffade representanter för Micron Pro på Elmia Wood, när de stod i Bamsesågens monter, och Vi diskuterade, eller jag undrade lite vad det fanns för funktion i den här, vad den kan göra och, och, och lite så här. Och Jag tyckte det var synd att vi har inte sett att den här finns på med ett knapp. Och Här behöver ju någon kunna tala om det. Och Det tyckte Bamsesågen också. Så tillsammans med Bamsesågen och Micron har vi fått en sån här så att vi kan byta ut och berätta mer om hur den här sågdatorn, datamotställaren fungerar. Så det är det arbetet som vi har börjat med. Eh, Cellbit har fungerat hyfsat okej. Okay. Eh, den har gjort vad den är tänkt att göra i stort. Eh, bland annat då att eh, hitta de här dimensionslistorna när man ska såga ut en stock. Några problem har vi haft och det har varit framförallt och den sista, eh, när vi ska göra det sista utbytet, då är den inte alldeles exakt. Och det har, Beroende på att den ska gå ner och känna in och hur gränslägesbrytarna är, och så så är det, det är väldigt lite spel. Så Ibland så kan du slå på någon millimeter, där, så då måste man vara uppmärksam när man ska göra det sista sågutbytet. Det där kan ju ta lite tid. Plus att den här mikron, har ett helt annat gränssnitt som ger mer och bättre information åt oss. Och det ser man ju när man lägger dem så här jämte varandra. Så ser man att det ser lite annorlunda ut. Det finns fler knappar här som hjälper till med snabbval. Du har ju en helt annan display med mer information än vad du har på den här. För här har du två rader med digitala siffror och egentligen tre lysdioder. Medan på mikron här så kommer vi att kunna se hur mycket ström sågmotorn drar. Var bandsågsbladet befinner sig mot det tänkta. Så här är en prick i mitten som talar om att när vi är på rätt ställe och ska såga där. Eh, vi har lite knappar här på sidan jämte siffrorna som hjälper till. Förutom då mycket av det som finns här med snabbknappar med snabbkommando som egentligen är de här ABC och vi har lite pilar här upp och ner och, och lite sådana saker. Så här, här finns ett sådant snabbkommando som att jag kan ställa in en, en höjd här och sen trycka gå till den höjden. Vilket kan vara användbart och låsa in vad jag tänker börja såga och sådana här saker. Dessutom så Får jag mer information på själva displayen med, med fel? Hur mycket utbyte jag kan få av en viss dimension och lite andra sådana saker. Så det är en anledning till varför vi vill byta till den här. För att vi tror att det kommer gå snabbare. Exempelvis om, om jag tänker sig att jag ska såga en 50, och slå in en 50. Och sen ska jag såga en 25 Eller jag ska såga 325. 25. Då kan jag trycka 50 plus en 25 gånger 3. Och då har jag matat in alla de här fyra bitarna som jag vill såga. Det är lite mer komplicerat här för då måste jag trycka 25, 25, 25 för varje utav de här tre som jag ska göra. och Det, det finns lite sådana grejer men det får vi återkomma till i andra videor när vi har satt igång den och se att vi har fått det att fungera ordentligt. En annan sak som jag tycker är ganska praktisk. Det är att i, till den här mikron så har jag möjlighet att sätta dit knappar. Externa knappar. Så vi tänker oss här att vi ska ha två externa knappar som kommer kanske där. Där den här är bump up. Som gör alltså att sågbladet flyttar sig över den stocken som ligger på. Och så kör man tillbaka sågen och sen när man ska göra nästa eh, snitt så trycker man bara på den här gröna så går den ner till nästa snitt. Men varför behöver jag då? Det finns ju redan här borta på den datorn och du kan göra samma sak på mikron här. Du har bump-up här och du har next cut här. Ja, jag vet inte om du syns. Om jag flyttar kameran lite här så ser man ju att det blir lite skitigt här på eh, manöverpanelen när man jobbar. Om, tänk er det att man håller på med en stock som har lite kod av grejer. Man har handskar på sig och så blir det skitigt. Då är det ju inte så kul att skita ner själva datorn. Eh, utan då, då kan man När man ska mata in och så kan man ta av handsken och, och vara ren om handen när man trycker in och så där. Och sen när man jobbar med stocken i flygande fläng, ja, om då använder man de här externa knapparna. Vilket jag tycker är praktiskt. Så de här ska vi ta och montera in här också. Som jag sa så har den här inbyggd strömssensor för sågmotorn. Som det är nu så har vi här borta så har vi en extern ampermeter som vi köpte som ett tillbehör. Och den, den har en egen sensor här nere som bara är till för det. I mikron så kommer det med som en funktion att jag verkligen kan se och det blir lysande grönt när det är okej, okay, gult när det börjar bli hårt belastat och man inte ska köra för länge och sen blir det rött om det är för mycket belastning på motorn. Och det är klart att bara man ser den färgskalan i ögonvrån så får den en helt annan indikering. Och det betyder också att jag måste koppla in en strömsensor. Och det gör man, alltså den ser ut så här och så kopplar man på den på den kabeln som går till sågmotorn då, så att man kan mäta, mäta strömmen där. Sen är det lite andra saker som vi behöver fixa till här inne. Eh, för vi ska koppla om eh, den här, har en egen transformator som matar, alltså den befintliga. Den har en, en transformator där eh, som matar den här med 12 volt växelström faktiskt. Och det får vi byta ut mot den som ska vara för den här mikron istället. Som är en, en 24 volts nätdel då istället. Och sen har mikron dessutom skyddsreläer. ISP kopplas direkt in till den här styrningen för upp och ner av sågverket. Så har Micron valt att lägga ett par skyddsrelä emellan som ska separera sågdator mot resten av sågverket. Så det ska vi hitta en plats att montera in också. Och sen är det då den här konverteringen. Den kräver lite ombyggnation här och så så att vi får dra om lite kablar och, och funderar på hur vi ska få till det. Vi har inte provat att plocka väck och se om hur datorn passar i förhållande, alltså hur det nya hålet i själva manöverpanelen. Det kan vara så att det skiljer lite i storlek. här. Den här ser ut att vara lite smalare. I så fall så får vi väl 3D-printa en ram eller någonting så att, så att det blir snyggt. En annan då stor skillnad mot Micron och C-Bit är att c har magnetremsa för att känna av höjden medan Micron har en egen höjdsensor. Jag har ju gjort en film om hur höjdmätningen fungerar på eh, bandsågverket. En helt egen film som går in i detalj. Men här är en magnettejp och en sensor som känner av den. Det är så höjdavkänningen fungerar på när man använder den, c -bit. Nu istället, lite som TV-kock, så har, vi, eller har jag monterat här uppe den nya sensorn som ska sitta ner till den här. Och då är det en vajer här uppe som man ska dra ner hela vägen och som sitter i den. Och så följer den vargen med upp och ner så den känner hela tiden rörelsen på sågen, hur mycket den rör sig. Jag misstänker att det sitter någonting där uppe i, i den där eh, sensorn som, som pulsar för varje varv eller ja, någonting sådant. Men här är lite kvar att justera in för den ska ju gå helt rakt ner till den här. Här längst upp på sågverket så sitter den här sensorn här uppe på, på den här tvärbalken. Jag har, borrat hål och gängat och satt fast den där i, så att den är vinkelrät. Och så går den här vajern ut. Och jag misstänker att här inne så sitter det någon slags pulsgivare eller någonting sånt som räknar hur mycket den här vajern går fram och tillbaka. Ser ju annorlunda ut om man köper trackmet för då är det svetsade fästen här och separata fästen här nere för, för den här konsolen här nere. Den här vajern får absolut inte dras ut förrän precis innan den ska monteras. Så jag tror det är att man får dra ut den max 10 cm typ. Så därför är det viktigt att komma ihåg att köra upp huvudet i högsta läget. Och sedan kan man då justera in allting och haka på den här vajern. Och sen ska vi dra lite el in till kopplingsboxen här uppe. När jag trycker på knapp här nere, såghuvudet upp och ner, så skickar det signaler upp till elsystemet som sitter där uppe på eh, såghuvudet. Där sitter relä eller kontaktorer som eh, slår till och från och har förreglingar så att man inte kan trycka båda knapparna samtidigt utan det är den knappen man trycker först som gäller. Och, så. och där uppifrån så går det både kablage, för sensor och till de styrgrejerna där uppe som kommer upp här. kommer en kabelhärva för styrningar. Så vi har identifierat vilka som är intressanta för oss i detta fallet. Här har vi kommer sensorn in till sågdatorn idag och den kan vi använda. Här har vi själva knappen. Men vi har identifierat och vet hur vi ska bygga om här nu. Så nu är det bara att sätta igång. att konvertera det här så att vi kan dra igång mikrondatorn och bara se hur den fungerar. För det är ju det vi vill visa dig. Hur den här fungerar och, tillsammans med. Och, och göra en liten utvärdering. Vad är skillnaden mellan dessa två? E, om det är värt att byta upp egentligen. E, och det, det, det är ju så. Den här finns till massa andra olika bandsågverk. Det finns de bandsågstillverkare som har gjort egen branding på denna också. Och det finns färdiga kompletta sätt som passar till olika bandsågverk som du kan köpa en färdig låda egentligen och koppla in på ett befintligt sågverk också. Så det kan vara intressant för dig som har ett bandsågverk att bara se vad är det för funktioner man får när man kör med Micron Pro istället för en ISP. Eller om du inte har någonting alls idag. Så vi får koppla in den här och se och visa dig hur den fungerar sedan. Återstår att se om vi lyckas att konvertera sågverket men vi har goda förhoppningar i alla fall. Under tiden medan vi håller på med detta så kan du ju titta på filmen om hur höjdmätningen fungerar på den här selbit ISP-010. Så syns vi i en senare film.